Här har jag gjort jättefint. Jag har olika badhanddukar som man ska kunna rena sig med. Och så har jag möjligheternas skål här. Där tar man upp en topp. Så det första man tänker på, det kommer att hända. Och så har jag Afrodite här. Och sen har jag korsen här inne. Men jag har satt dem på nålar, för annars går Tobias och vänder på korsen. Han tror på Satan, han. Vem ska jag tro på? Tro på, tro på. När allt är så här. Jag tror himlen är som ett spa. Man kommer in där och så får man ta av sig på fötterna, sätta på tofflor och dricka gurkvatten. Och så spelar det flöjtmusik och så kanske man får massage med fiskar på fötterna och så. Kanske att man får ett glas rött nattvardsvin och kex med lite ost på och så. De flesta religioner tycker jag om. De har bra saker allihopa. Det är bara det här med att döda jag inte tycker om. För det är inte så bra för de som ska bli dödade. Jag tror på Gud på mitt eget lilla sätt.